Välkommen tillbaka till nästa sändning från trav.se. Lite speciell vecka den här veckan på många sätt. Det är midsommar som ska firas och V75 körs på söndag. Det är Kalmar. Det är 60 miljoner i jackpot. Alltså en dubbel jackpot. Eftersom vi hade varken utdelning på 6 eller 5 rätt förra veckan. Och... det är som sagt en speciell vecka och vi är många som ska fira midsommar ut och resa på vägarna och sådär. Så att ni får nöja med mig och Manfred denna vecka och det är också väldigt tidig inspelning. Det är ju alltså onsdag idag. Ja, streck och odds och sådär får ni ta för vad det är. Dels så spelar vi in en dag tidigare än vad vi brukar göra och V75 går en dag senare. Så att det är väldigt, väldigt tidiga tankar kan man väl säga då. Men vi ska försöka knåpa ihop någon liten ryggrad här om hur vi tänker och sen så får man väl helt enkelt se hur streck och sånt trendar sig för att få ihop en så bra kupong som möjligt helt enkelt. Eller? Var det en okej sammanfattning? Ja, helt rätt. Det var väl bra. Och det är väl det att tänka på framförallt där att V75 byter dag. Att det är på söndag istället för lördag. Och på lördag är det GS75 som också har jackpot den här veckan. Så att det är fint trav i helgen. Men stor jackpot, ja. Det var ju jackpot omgång förra veckan, så då var det ju högre omsättning redan då. Så nu rullar 32 miljoner vidare, så det beräknas bli 60 miljoner i sjurättspotten helt enkelt. Det är en jätteintressant omgång med 2-15 hästars fält och 12 hästars i alla utom gulddivisionen då, men det är en jättefin gulddivision den här veckan, så att jättespel, intressant omgång på pappret, va? Om man ska jämföra lite bara för er som tycker det är konstigt att de skriver jackpot 60 miljoner och så vidare när det inte är jackpot 60 miljoner, så är det ju alltså vad de räknar med ska ligga i sjurättspotten, och då kanske de räknar med en omsättning på 100 miljoner eller någonting på V75. Men precis som jag sa förra veckan när jag sa köp glass för pengarna istället. Det var ju för att då var det en sån favoritbetonad omgång där jag liksom såg inte riktigt att det skulle bli utdelning på 5 rätt. Och sådana omgångar är det helt okej att stå över V75 för att spelavdraget blir så fruktansvärt stort eftersom att 40% av omsättningen efter spelavdraget går till sjurättspotten, 20% går till sexrättspotten och 40% till femrättspotten, vilket gör att du spelar ju egentligen bara om den där lilla, ja, det är nästan hälften av alla pengar försvinner ju om det inte blir en utdelning på 5 rätt. Och tvärtom blir det ju då denna veckan eftersom att man skjuter till så mycket pengar till sjurättspotten, så blir ju spelavdraget nästan i stort sett obefintligt en sån här vecka. Så att återbetalningen på satsad 100-lapp denna vecka snuddar ju vid 100% då. Det blir ju aldrig 100, men kanske 94-93% då. Och då är plötsligt blir det ju, som Manfred säger, väldigt spelvärd omgång istället då. Så att så får man ju hoppas bara att det inte blir lika favoritbetonat som sagt, så att det blir utdelning i alla potter. Men oavsett vad så är en sjua som normalt sett ger 10 000 ger ju 25 000 denna veckan. Så att vi hoppas väl att vi ska få ihop något roligt. Ni får jättegärna följa oss på, om ni tittar på YouTube så tryck gärna på prenumerera-knappen där och tumme upp och sånt där. Det hjälper algoritmen och hjälper oss att synas lite mer. Det får ni jättegärna göra om ni gillar det vi gör. Sen finns vi på trav.se som sagt, både på Facebook och även i gruppen Sverige spelar på Facebook, där vi lägger upp lite tips och skrivna material och sånt där. Och det kommer vi göra även denna vecka, och då blir det ju lite närmare spelstopp. Så ni får synka den här podden med de skrivna tipsen på lördag där för att få bästa möjliga information. Och med tal om algoritmer, så jag såg det, våran perra här som kommenterade, var lite arg och trodde att vi hade censurerat honom.
Så är det inte, utan det är YouTube själva som har en algoritm som censurerar kommentarer som de... Det kan även vara om du skriver för många kommentarer för tätt, så blir det lite spamfilter och sånt där. Så att, men jag lovar, det är inte vi som gör någonting. Vi är bara glada att ni interagerar. Och som sagt, med det så gör vi väl så då att vi kastar oss in i första avdelningen här då. Och det är bronsdivisionen, ett försök över 2140 meter bakom bilen. Och vi har en ganska stor favorit just nu då, som ska bedömas i nummer 5, Never Mind Them, och Redén Ljuse. Ja, precis. Och den blev ju hårt betrodd i finalen då, var på Elitloppshelgen, och den har varit så väldigt, väldigt fin i starten före, och det var ju årsdebuten. Nu blev det ju galopp då i finalen, och det var ju en ganska så bra final såklart, och nu är den kvar i klassen, så den står ju väldigt, väldigt bra inne, har spår 5 bakom bilen och kan öppna bra, man har Magnus A fortsatt upp, så att det finns, det är väldigt hög chans att det blir spets och slut här, men då får man väga in hur hög procenten blir, och ja, med tanke på galoppen sist så finns det ju såklart viss galopprisk också, så att och det kan hända andra saker med i loppen så att säga, så att, som ställer till att man får het häst på utsidan eller vad som helst, va? Så att man får alltid väga in de där faktorerna, och då, ja, med det sagt så tänkbar spik, men ja, håll lite koll på procenten så att säga. Ja, jo, det är ju så, man får ju väga hur stor segerchans man tycker den häst har kontra mot vad han ger för spelprocent, och det kan vara okej att spika en översträckad favorit ibland om man har någon annan idé som inte är favorit till exempel, så kan ju det bli en bra kombination. För min del så jag var ju väldigt inne på den här senast på Solvalla där, spelade ju den på lite allt möjligt, spika på V75 och spela på dubbeln och lite sådär, men med tanke på vad man möter den här gången så känns det som att den tål väl kanske upp dit den är nu då, runt 60 då, men skulle det börja gå upp mot 70 då börjar det ju bli på tok för högt, så att det är ändå medelrutinerade hästar får man väl säga då, men vi har ju en häst här som verkligen går ner i klass i nummer 12, Harry Knows, som Örjan Kisum. Ja, absolut. Den kom ju hit för Sweden Cup då, under Elitloppshelgen där, och spelade till under 13 gånger pengarna mot Always Ek till exempel, och Geo Cash. Det var ju lite annat motstånd där, så att säga. Det är klart att då blev det väl en, vad heter det, galopp direkt, och så fick man en inbjudan till Östersund och Jämtlands stora pris. Då stötte man på yttersta eliten igen där, va? Eller, ja. Så att det var ju med Hail Mary och de här, va, som var ute, och då blev han ju tvungen att backa, va, och hamnade absolut sist, men det såg ut som han hade lite krafter kvar i mål tycker jag, och nu är han verkligen nere i rätt klass och efter att ha fått vara ute och träffa på lite för hårt motstånd. Nu är ju läget jättedåligt, men det är ju faktiskt lite intressant att man får det är Örjan Kihlström upp den här gången, så att ja, nej, det är väl lite, det ska väl bli lite roligt att se faktiskt. Sen har vi ju några andra här som också har syns mycket på V75. Tänker på kanske ett Gatling. Åtta Ocean. Så att det finns ju några V75-bekantningar. Precis, usla lägen på Gatling flera gånger här, men har ändå gjort det bra i flera av de starterna. Chans på att nå ryggledaren här kanske, och får man singelprocent på den så kan det ju vara jätteintressant från vinnarhålet så att säga. Åtta Ocean blev lite bortlottad här, men nu får man ju lite kusk plus på den helt enkelt när det har varit
tränarkört en del på slutet och så körde Felicia Molin sist och den gick faktiskt bra för henne på Axvall där som trea i förra starten här och den vinner ju inte så ofta men man får Bike och Erik liksom så att och en väldigt låg procent den här gången. Mm. Jag säger det, Gatling var ju ute i ett det var inget V75-lopp, han var ute i sista, det var ju en vanlig dag med stubbel på Åby där, men det var ganska tuffa hästar emot och han chansade invändigt där och sköt till det riktigt bra på innerspåren när luckan kom. Eller ja, han kom längst in på stretchen där. Det var någon som gick ut ett spår så han kom liksom perfekt igenom och avslutade riktigt bra. Nu är det ju mycket tuffare emot den här gången men han har ju visat att han duger på V75 tidigare och kan ju få ryggledaren här så att... jag är ju lite svag för Gatling men det är klart... En annan som också var ute i lite billigare omgivning sist på Vaggeryd där var ju också under dagens dubbel, det var ju den här fyra Spartacus men den tyckte jag var lite blek sist. Gick ner ordentligt i klass så jag vet inte riktigt om den har någon form direkt. Nej, det är väl det... Men kanske att den kan gå framåt här med loppen också. Var ju ute en del på Vincennes i vintras och vann ju, skrällde rejält i något lopp där till över 20 gånger pengarna. Så att, och hårdheten finns ju för att duga i den här klassen. Med det sagt så står den ju ganska så i bronsdivisionen på pengarna då, va? Att den är 70 000 över klassgränsen bara där, så att kanske är lite tufft, men det är fint läge och så vidare, va? Och så får man Jeppson upp nu, så att det är klart att det är lite kusk plus, han är stekhet här under har varit under hela året här, så att det kan gå, men ja, långsökt kanske med tanke på det som var sist. 10 Always a Pleasure satt väl fast sist, va? Den har ju gjort få starter precis som favoriten, va? Men liksom är ju en som vet vart mållinjen är när den väl får chansen. Och här är det ett jättelångt upplopp så att bakspåren, om det då blir att de ligger på lite där framme, då kan de komma in i matchen. 11 Tupp gör comeback här, det är ju jätteintressant när det blir andra gången Bike någonsin, eller den har gått Bike två gånger och det blir tredje gången, så blir det ju i kombination med barfota runt om här. Det har den galopperat på tidigare så att, och galopperat bägge gångerna den har gått i Bike, men någon av starterna gjorde den ju en jättebra upphämtning den 17 i första där till exempel, och mötte ju stenhårt motstånd gången efter och då galopperade den i ryggledan där när man skulle peppa upp den lite inför open stretch läge där i sista sväng där, så kom galoppen. Där siktar man nog mot hemmaplan på Halmstad sen, så att det här är väl ett led i matchningen, men det ska bli kul att följa den för den har också bara gjort 17 starter. Ska vi säga något om 9 Swish the Cash också kanske, som har gjort det väldigt bra men som ofta är översträckad. Nu kanske vi slipper det när den har bakspår den här gången. Ja, den kommer nog dra sina streck ändå och stod ju i dryga 20 gånger bara i vad heter det, Harper Hanovers lopp, så att det var ju väldigt hårt spelat får man väl säga där nästan, men den är ofta hårt spelad, men den har ju faktiskt vunnit en hel del lopp också, så att nu när den går tillbaks till sin ordinarie klass här så är det klart att den ska hävda sig bra, men det är ju ett chansartat läge. Lite halvkall Starfall med. Det var länge sedan de vann något på V75 med familjen Colgini. Så att, Ja, jag tror det var länge sedan de vann lopp i princip överhuvudtaget, va? Ja. Ja, nej, men vad landar vi då? Vi landar i att Nevermind Them är en tänkbar spik, lite beroende på vart den landar i procent. Och skulle den segla iväg om man vill gardera så är det väl kanske... Är väl kanske Gatling på läget och Harry Knows på att man inte riktigt vet vad man får. Och sen är det väl de här som jag nämnt, Always a Pleasure, Jätteskrallarna, Ocean och kanske Spartacus då.
Ja, de tycker jag väl, ungefär i princip i den ordningen du nämnde dem där. Ja, vi får se vart sträckningen landar på Nevermind them. Vi inleder med spik i alla fall och så hoppar vi till andra avdelningen idag och då har vi ett försök i diamantstot. Favorit på start här, nummer 3, Nicky Lane och Björn Goop. Ja, precis. Men här känner jag väl att det är ett vidöppet lopp och det här är nog det loppet. 15 hästar och så vidare var hos ston och lite låg klass på dem där framme. Det var, jag är inne på att det är det här loppet jag kommer att gardera bredast i helt enkelt. Med det sagt så tycker jag väl att det är en ganska så vettig favorit, men det är ju lite trist med andra platser och den hade ju greppet sist och för Goop men blev utkontrad helt enkelt. Så man är väl inne på att man ska byta huvudlag på den här va. Den hade helstängt sist och kanske inte så när den kände att det var lite klart när den var förbi då, va? Och så slappnade den av och blev utkontrad. Nu ska man ha ett halvöppet eller något sånt där va. Eller halvstängt heter det såklart då. Så att det blir väl, då kommer den ju att se konkurrenterna. Men den ska väl ha bra chans. Det har varit väldigt mycket tränarkört tidigare så att det är klart att det är ett stort plus. De sista starterna är med Stefan Persson och Goop upp. Så nu är det åter Goop. Så att, nej men det, den står bra inne och ett fint spår. Så givet att den är tidig, men jag kommer sträcka på jättemånga här. Hemmatränaren Thomas Madsen här har ju vunnit V75 redan i år och har en jättehöjning på stallet i år jämfört med tidigare. Han har två hästar till start här på hemmaplan. Ett backseat driver har bästa spåret om man säger. Och visst, det kanske är en lite enkel häst för V75, men ryggledaren tredje inner och det är Stefan Persson upp, så det är lite kusk plus. Deras andra häst är 7 Attention Please, springspår, barfota runt om för andra gången i karriären så att säga. Och här får man ju Örjan Kihlström upp från det springspåret, så att de är jätteintressanta tycker jag. Spetsfuret är väl trots allt Cold Genian då här med sin Donato Princess. Den har ju 2 av 2 från spets och har ju visat sig vara väldigt startsnabb så att Men det är prickar han ju bara starten någorlunda så. absolut, det är ju det som ligger den i fatet då, att den kanske är lite, inte är så travsäker i voltningen kanske. Vi får se här. Den har ju startat auto alla fyra starterna för Colginis, så att det är ju frågan hur den tar en svensk voltstart här. Det är ju inte alldeles enkelt, så att även om den kan öppna, har kunnat visa sig kunna öppna bakom bilen, så är det inte alls säkert att det blir lika enkelt. Jag tittade på det, jag tror inte de har vunnit lopp sedan 22 maj där, så att det är nästan en månad. Nej. Stallet, så att det är väldigt tveksam stallform, men när vi kommer ner mot de här banorna så brukar de ju ha väl ordningställt, så att den ska väl räknas, men jag tycker väl att procenten förmodligen kommer hamna lite i överkant på den. Ja. Är det något mer på start här innan vi hoppar på tilläggshästarna som Absolut, tvåan True Blue har ju gjort ett par starter för Hanna Läderkorpi och går ju framåt med lopp. Det är ju ett bra läge och så vidare, så att den tycker jag väl är aktuell. 8 Easter Princess, hemmahäst, Fredrik Persson tränar och han brukar ju vara lyckosam med ston här. Den här har ju gått lite snabba tider, nu är det två Tingsryd-tider bland de här, vad heter det, senaste tre starterna, men om vi ser däremellan så gick den faktiskt nästan lika fort på Kalmar, så att den trivs väl här på hemmaplan och vad heter det, man får Magnus A upp här, det är ju jätteintressant. 3%. Vi hoppar vidare till tilläggshästarna och här hittar vi en hel del roliga hästar och även min vinnare nummer 9, Organza. Som jag tyckte avsluta bra sist Båby där från lite byngligt läge och
har varit ute i lite tuffa lopp på OBR och gjort det bra, så att innespår på tillägg behöver inte vara helt fel, men det är som du säger, det är ett garderingslopp, men jag tror nog att den här är ganska tidig av de som är på tillägg. Ja, kanske. Jag är inte lika övertygad på den och det kommer dra en del sträck, men den kommer ju komma iväg bra och så vidare om man har Jeppson med sig, vet du. Så att det är klart att det är jättebra förutsättningar, så att säga, men jag tycker nästan att den står lite hårt inne ändå på tillägget där, och jag är lite mer sugen på andra hästen från det stallet där, med, där nu Kristoffer Eriksson står som tränare på en del Robert Berghästa, va? För att det var lite problem med F-skattsedeln. Precis, så att då står hästarna på Kristoffer Eriksson där, och han bor ju på samma gård och har tränat och är med och tränar där, så att det ska väl vara ungefär som tidigare här. Men Carroty har jag ju liksom gillat lite innan, och nu är den ju väldigt bortglömd på att den har en riktigt risig resultatrad, så att säga. Den har ju fått kvala om och greja här, så att, men där finns det ju kapacitet och farter som duger jättebra här. Det är klart på fyra är inte roligt, men man får lite kusk plus här i Thomas Urberg som är duktig i voltstart, och liksom får han iväg den här, så tycker jag att de här 1-2% som den är på tidiga systemen är väldigt lågt. Den borde ju trenda något upp. Och 11 LaFerrari Demanche har ju desto bättre spår, och Malte Handfast kör ju jättebra för dagen här och tar ju kliv hela tiden. Jo, det gör han. Det var att jag spikade ju den här på dubben både senast och gången innan där, och då satt han och sov i ledningen på Åby näst senast där, blev ju överflyglad där, och sen fick jag in luckan och målfotoslagen, så den var ju jättebra hästen ändå, men och senast gjorde han inga misstag, så att det är nog rätt bra form på den där. Ja, det är jättebra form till och med, för den var ju mycket sämre då i fjolårssäsongen då efter unghästsäsongerna, och gjorde inte många starter, men den har ju redan tjänat en kvarts miljon i år, va? Och det är ju nästan lika mycket som ett par av dem, det är lika mycket som ett par av de hästarna på startfållan har gjort i karriären, så att säga. Det har den gjort redan varje år. Det är klart att det är en superbra häst för det här loppet, och skulle man få singelprocent på den, jag tycker den är fruktansvärt tidig här. Sen har jag ytterligare någon skräll där på tillägget, 14 Power Vacation har ju då ett springspår, va, för Erik Adelsson, och den här hästen skrällde faktiskt på när det var V75 sist på Kalmar i början på året, va, och var den en liten överraskning och satt väl en fjärde utvändigt någonstans från ett sånt här tilläggsläge och bara var bäst och gick förbi dem, så att men hittar den här lite form här, och det, jag tycker väl att att det har varit okej lopp så där, och den har mött jättetufft i ett par av de här starterna, ska vi ju tillägga, både på finalen då efter det där loppet efter loppet på Kalmar, så var det en finalomgång på Solvalla, där var det ju hårt emot, och sen har den ju startat på lite där och gjort tre starter på V75, tre och fyra på slutet. Jag tycker inte den ska vara 2%, jag tycker den ska vara lite högre. Vi har ju också, ska vi säga det, att vi, det här är ju ett lopp som är tänkbart att ta alla hästar i, men och det kommer bli många sträck, men vi nöjer oss med 10 till att börja med, och så får vi se lite, det kan ju tillkomma någon strykning och lite sånt där, så att vi får väl se lite hur veckan utvecklas här och vilka som trendar och lite sådär, men det är inte alls omöjligt att vi tar alla hästar. Nej, precis. Så att, men vad ska vi höja då? Nicky Lane, LaFerrari Demanche, och sen hade du True Blue, där är ju, vi ser vart den stannar i procenten där, men och Easter Princess pratar du lite om där, men ja.
Ja, vi nämnde lite om allihop. Jag tycker det är fin fart där på den där i Easter Princess, även om han har mött enklare. Va? Nu får, men man får ju det där kuskplusset på andra sidan. Mm. Ja, många streck i andra avdelningen, så många plånboken har råd med. Och vi hoppar till tredje avdelningen då, som är klass 1-försök över kort distans bakom bilen. Favorit, bollgetingen Alexandro Gocciadoro med Eolo Wise L, som fick ett tufft lopp i finalen senast på Solvalla. Ja, precis. Och det var ju en stenhård final där en låg på i ledningen, va? Och så vanns loppet från ryggledaren, och den här gick ju i döden så ett par längder bakom, och det brukar ta lite på psyket där att de inte tar i riktigt. Nu kanske man får barfota runt om på den här, men det är fortfarande öppet huvudlag och inte a little bit close som Gocciadoro slänger på de där som bombar runt ibland. Men så att jag är inte alls säker på att den här kan, eller ska, visst den öppnar snabbt, men jag är inte säker på att den kan hålla spets, för att spår 4-5 är jättebra bakom bilen på den här banan, och Roger Moore är väldigt startsnabb, så att jag är inne på att Roger Moore ska kunna ta sig förbi i starten. Apollo Prophet Carl precis sida på Elo Weisel tvåan där, den kommer ju hålla i, kanske kunna hålla in den lite grann, och även fyra Hardcore Deco kan öppna snabbt, så att det kommer lite hästar där ute i banan, och då kan den bli fast, va? Mm. Och så går den ju upp en klass, och klart att den kommer att duga bra i klass 1 också, men blir det en bra bit över 50% som vi har på tidiga systemen, så tycker jag verkligen att det finns värde att gardera den här favoriten. Med det sagt, så kan den hålla spets eller kommer ut, så har den ju jättebra chans. Jag skulle säga att den öppnar ju ganska bra från innerspår. Men som du säger, Roger Moore en bit ut i banan känns ju som att den ska ha bra chans att ta sig förbi faktiskt, så att, och det syns ju på procenten också, så att vi sträckade fyra Hardcore Deco med, och sen hade du en till intressant där som... Ja, precis. Vi kollar på den här C.U. McAllen, häst nummer 6. Där har väl fått ett par starter för Gustav Johansson här, som ja, visar framfötterna med sin nya träning, om man säger så. Han står ju på pappret här, på massor med hästar här sen årsskiftet, va? Även om han tränade flera av sina hästar innan, men nu han får in allt fler intressanta hästar i stallet, och den här har ju inte varit någon som riktigt vad ska man säga, har glänst i tidigare regi, utan det här kan ju verkligen bli ett förvandlingsnummer som har gått snabba tider här på slutet, och ja, det är väl jätteintressant i 4% bara om den går framåt ytterligare med de här loppen i kroppen. Och den liksom har ju rätt så mycket rutin för att vara i klass 1 också, får man väl säga. Sen är det inte alltid någon liksom något plus eller någon fördel att man har gjort en massa starter, men i det här fallet när den kommer och byter regi och får en sån nytändning på annan omlagd träning och miljöombyte och alltihop, va, så finns ju det i bakgrunden att de kan vara lite hårdare, att de har gjort lite fler starter. Ja, för bakom det så känns det ju lite tufft. Det är väl kanske 8 Amazing Hazel och 12 Gustav Simoni då, som har visat lite farter. Men det är ju som sagt totalt iskalla spår över kort distans. Så att det är svårt att tro att de ska räcka till seger. Ja, känns verkligen så. En häst jag gillar, men som också kanske får det svårt, men jag menar den står ändå hyggligt inne på pengarna i klassen och så. Det är 2 Apollo Prophet Carl som kan vara med där framme, och bara 1% är ju lågt, va. Det var väl den har gått väldigt få starter med barfota runt om, men nu tyckte man inte det funkade alls sist, så nu blir det lite mer säkerhetsbalans med lite mer vikta fram, så det är tunna skor i fram på den nu, så då får man nog en felfri avgång, och den hade ju väldigt fin form här under våren, och han är väl inne på att den håller fortfarande den formen, men det var balansen som ställde till det sist, att den blev för lätt då. Ja,
Nej, men så vi sträcker två betrodda och två roliga då kan man säga i tredje avdelningen då. Höstarna 1, 4, 5, 6 och där bakom ser det som sagt ganska så tunt ut så att då är det väl mer kategorin lyxsträck då om man vill unna sig sådana. Vi hoppar till fjärde avdelningen då och då har vi Kalmarsundstegen. Det är 3140 meter voltstart, uppdelat över 3 volter. Favorit just nu är nummer 12 Drill och Magnus A. Ljuse. Ja, helt rätt. Favorit skulle jag vilja säga. Jag tyckte det var riktigt rejält intryck sist på 3 kilometer där va. Ja, man trodde väl att den skulle klara av det, men det var ju faktiskt debuten på den distansen. Men han hade gjort fina lopp flera gånger på 2640, men det är ju aldrig någon garanti för att det ska vara en bra stayer. Men nu har man ju fått se det och då har han ju en av en på sån lite längre distans. Och här står den väldigt bra inne med över 700 000 på kontot. Då, va? Så att, ja, jag är inne på att med lite, till och med lite kusk plus nu då med Magnus A, så kanske den här bara är bäst. Det är en tänkbar spik, kompletterande spik om man liksom vill skaka fram något här så att säga. Mm. Ja, vi skulle säga det när vi diskuterar lite om V75 innan här så det blir ju så när det är som det är nu så tidigt och så vill man ju ha lite tänkbara hästar som man skulle kunna gå på, för i annat fall så gillar vi ju 11 Bowler Day och 10 Neo Turbo som vi kanske ska säga att vi var lite inne på att man kanske kunde låsa på de tre, för vi tycker att hästarna på 40 meter där står ganska bra inne i loppet. Ja, absolut. Och vad man kan säga om de andra där som du nämnde, så har ju Bowler Day ett mycket bättre spår då i spår 3 på tillägget där och kan komma iväg bra. Man får barfota runt om, vilket den inte har gått på ganska länge här sen, ja, det är 2022 den gick så senast. Annars har det bara varit barfota fram, och man kan ju säga det att när man då började rycka skorna för två år sedan där, så när man ryckte alla skorna, då vann den 2 raka starter, så att den här kan ju få bra effekt när man rycker skorna runt om, och den gick ju väldigt bra sist med, och det var bara för långt fram helt enkelt till en jättebra häst som gick undan där, och nu får man ju, då var det tränarkört med, och nu får man gå upp från spår 3 hemmaplan. Så att den är jättetidig. Neo Turbo gillar ju där, spår 2 tycker jag också är bra på de här tilläggen, att man kan köra lite rakt fram, och här får man också kusk plus tycker jag med Per Lennart, som faktiskt Rickard Binge gör en hel del blunders i loppen tycker jag. Ja, men senast där på Tingsryd då var ju faktiskt lite påpassad då på Toton, trots att det var ett ganska så tufft lopp för att vara 35 000 bara, och man testade ju med jänkavagn då den gången, blev galopp, men det var väldigt väldigt bra tongångar inför det loppet. De hade kört lite bara jobb på banan och sådär, och den trendade kraftigt neråt under dagen där, så att det var nog bra rapporter på den inför senast. Nu blev det ju galopp som sagt då, men ja, 3% och galoppen då är det ju. Jo, precis, och galoppen kom en bit in i loppet, men han hittade inte riktigt rytmen. Han körde upp den i vingen, om man säger så, va, när han körde fram till bilen. Så hästen blev lite skärrad där, och sen så hittade han aldrig riktigt rytmen, får man väl säga, i loppet. Så att det är verkligen olycksfall i arbetet att han blev skärrad av det. Innan så har han inte galopperat på ett år liksom, på hur många starter som helst, och gjort flera bra starter. Och dessutom så var det ju comeback efter ett halvårs frånvaro. Och man har haft lite, man pratar om att man har haft lite otur här i vinter med den här, men nu har den kunnat träna på ordentligt här den senaste tiden, så att den här är nog mycket bättre än vad procenten antyder, för den var ute i en hel del rätt tuffa lopp i fjol och gjorde det bra ju.
Apropå hästar som jag skrattade så när jag såg den Laban Lager, du vet, som han var ju så taggad så han bet i vingen i någon start där. När han körde upp till bilen där så bet han tag i vingen där. Ja, precis. Men nu slipper ju Neon Turbo bli för upppeppad här, för nu är det lång distans och dubbla tillägg. Så han slipper ju det här med bilen och bike liksom. Och det som är intressant här är väl att man får ju barfota runt om också. Det är väl första gången. Och dessutom, vad vi kan säga här, när den vann lopp sist, det var ju i höstas, va? Och då slog den ett rätt namnkunnigt gäng för klassen. Den liksom, Combat Fighter var det som var närmast sörjande, och det såg vi hur bra den var sen under hösten efter där och även i vinter, va? Så den slog riktigt bra hästar för klassen då, och nu är den totalt bortglömd. Så att, ska man gardera loppet så tycker jag de är väldigt tidiga, de här 10 och 11. Däremot så är jag inte så imponerad av hästarna på de främre follorna, även om de står rätt så bra inne propositionsmässigt. Men om man kollar på startfollan så har vi hästar som har gjort 22 starter, en vinst, 8 andra platser. Sen kommer man till den som är mest betrodd, och Västerbo Vodo, som förmodligen kan komma till spets, va? 20 starter och 2 vinster bara, och nu är det tuffare emot liksom. Så att Med det sagt så är det väldigt intressant med Jeppson, när det har varit Berg som har tränarkört innan, va? Så att Jeppson i spets, glömmer de bort den så kan den ju rinna undan, men där får vi se lite vart åt sträcken trendar. Sen superfrasser. Ja, ska man säga något positivt om Västerbo Vodo, så är det väl just det faktumet att en av de två segrarna kommer från spets, och på 4 försök så har han ju en seger och 3 andra platser, så att kanske höjer sig lite i ledningen då. Men det är som du säger, det är rätt tufft att spåra runt om när man har 220 000 på kontot. Ja, och dessutom så har den bara provat 26.40 ett par gånger. Visst gjorde den en bra tid på Solvalla på det i höstas 14.02, men det är verkligen en medgångstid. Det var så över 30 gånger och sen blir det... Nej, men och dessutom finns det en del galopprisk på hästen med, så att det är väl en häst som folk kommer att sträcka rätt så mycket, som jag kanske tycker kanske kan komma att bli lite översträckad till och med. Man brukar ju alltid vilja ha spetshästen, eller många brukar vilja sträcka spetshästen, men det kanske inte är så aktuellt i det här loppet över 3000 meter då. Men, nej, inget måste. Jag tycker att man ska kunna gå lite kort, och det hade väl varit ett tänkbart lås där på 3 hästar, 10, 11, 12 till exempel. För de på mellanfollan då, de har bara runt 150 000 mer än de på start. Och då ska de liksom både slå dem där framme och hålla undan för dem som är 20 bakom liksom. Och jag har liksom lite svårt att se det. Vancouver High fick det ju verkligen serverat där på Åby, va? Och borde väl egentligen varit före Bowler Day i mål, tycker jag, för att få riktigt godkänt på det loppet. Då satt han i ryggledaren och kunde vrida ner på open stretch och gjorde det bra. Gick i mål med lite sparat såklart, och den duger på lång distans, men den har inte riktigt den där speeden för att avgöra riktigt i den här typen av lopp. Och nu är det ju V75 alltså. Ja, och det är ju liknande förutsättningar den här gången. Han stod ju 20 meter före Bowler Day även senast, så att Bowler Day är väl ett tidigt streck i sådana fall. Sen har vi även lite streck på Victor Eagle där med Örjan Kihlström också. Det är väl för att han har gått bra över 2640 meter, och det är klart att ska man sträcka någon på mellanfollan så är det väl den då. Ja, men inte om den kommer att hamna där omkring nästan 15%. Den är 13,5 någonting. Det är ju jätteintressant. Det är ju tidigt nu, så att... Ja, nej, så är det ju. Och grejen med den är ju att den har gått på distansen, så den klarar distansen, men den har ju inte gjort några vidare tider direkt. Så att den ska ner på...
vi ser dem på tillägget, på dubbla tillägg här. De kan ju liksom lite snabbare. Som Drill vann ju på 14.5. Det är ju ett par sekunder, eller åtminstone någon sekund snabbare än vad liksom Victor Eagle har gjort på kortare distanser liksom. Så att, Ja, nej, men som jag inledde med, vi gillar ju hästarna på 40 meter tillägg bäst, och av dem så är ju 12 Drill, som sagt, ett tänkbart spikförslag om man inte gillar våra andra spikar. Så att, vi sträcker 12 Drill först och vill även höja 11 Bowler Day och 10 Neo Turbo då. Ja, så kan vi nämna 13 Global Difference. Där provar de ju lite olika balanser fram och tillbaks, va. Den har ju gått väldigt mycket starter med amerikansk vagn, så det är väl det jag klankar ner lite på där, men den är ändå en så att den står lite hårt inne på pengarna, men det är ändå en som skulle kunna duga i sammanhanget ändå. Kanske. Nej, vi spikar 12 Drill i alla fall då, och så hoppar vi till femte avdelningen då, och då är vi framme vid klass 2-försöket, och här har vi en favorit i 7 Maroon Day, som är syskon, va, med en viss Faraday. Ja, det är den kanske, va. Och det är samma tränare och samma körsvän, och den är väldigt startsnabb, den Maroon Day, för den vad ska man säga, för den låga klass den är kvar i. Det är ju lägsta klassen är klass 2, och känns som ett ganska öppet klass 2 försök. Det är ju, den kommer väl kanske att bli favorit på det, att den är det givna spetsbudet, för den öppnar ju väldigt fort bakom bilen, och här kan man komma iväg bra en bit ut i banan. Det är väl på att den är spetsbud, men det kan ju också kosta lite att ta spets från så långt ut, och den har väl också viss tendens att kunna bli lite het i loppen också, finns ju på kartan. Dessutom så var den ju faktiskt struken till en tilltänkt start i början på maj, så den har inte varit ute sedan mitten på april där, va? Nej. Och två lopp i början på året här, och då vann de båda två. Men jag menar, det är lite jag vill nog gardera den här. Man vill se att det finns form liksom igen innan man går på en sån, va. En annan som drar lite sträckor som jag ville lyfta innan jag tittade efter ordentligt, det var ju den där 5 parameter som jag tänkte, äntligen fick han ett bra spår, och så läser man av tränaren att han är hopplöst osäker, och de tycker att spår 5 ökar galopprisken, att hon hellre hade tagit ett dåligt spår i princip. Så det var inte så kul, men skulle de få iväg han felfritt så finns det fart i alla fall. Ja, precis. Den har gjort det jättebra från spår 8, spår 7, spår 12, spår 8 på slutet. Va? Innan den gjorde 3 bra placeringar där, så hade den faktiskt 5 raka galopper, ett felfritt lopp, 2 galopper, ett felfritt lopp, 2 galopper. Så att det är ju extremt hög galopprisk på den, som de säger, om det blir ett stressigt spår. Spår 5 är ju lite bättre då än att ha 2, 3, 4 och ha massor med hästar på ett annat sätt runt sig här, kanske 6-antal lugnt och backar och sådär. Så men det är trots allt inne bland hästar, och det är klart att det kan bli stressigt för den här. Kapacitet finns. Vad gillar du då? Nej, vi garderar väl med några lägesgynnade här. 4 Ekolod får ju första gången amerikansk vagn, första gången barfota runt om, första gången Magnus A upp. Det är ju liksom alltihop här med kuskplusset och så, va. Och så under 5%, och så en hemmahäst då från Thomas Madsen som man har ställt i ordning här och verkligen och försöker få ut en del hästar här på V75 på hemmaplan. Visst, den står jättehårt inne på pengarna, men i lägsta klassen så tar jag inte lika hårt på det. Det är skillnad när de är så där, kommer upp precis i silver till exempel och bara har 900, precis kommit över 900 000 på hela karriären. Men de här som är i början på karriären, om de har 150 000 eller 210 000, det
det är ju skillnaden på en placering i ett lopp i princip bara. Så att jag tar inte lika hårt på att när de står hårt inne i lägsta klassen som om i någon av de högre klasserna. Mm. Ja. Läges gynnade är också ett Cameron Hills, Björn Goop. Får jag se lite. Absolut. 16% chansval kanske. Absolut, men där valde ju Goop en lite konstig resa sist. Och vi ser vad den har varit spelad till. Va? 1,50, 1,42, 1,69. Hela tiden jättelåga odds. Och gör det bra ofta, någon galopp här och vinsten. Sist så klättrar han verkligen i ryggen, men det var ju när han inte fick ta över så valde han att backa ner tredje inne. Och det är ju liksom, det är ett så långt upplopp så han hoppades väl att det skulle spricka upp i så låg klass, va? Och nu gjorde det inte det. Han kryssade fram och tillbaka och så sprang han ju upp i rygg då på ledan och alltså med fritt så hade den ju vunnit loppet och minst var tvåa i alla fall. Så att femteplatsen där tar jag absolut inte så hårt på. Det är dessutom då väldigt mycket sparat. Och ja, och det var ju väldigt hårt i målplatserna bakom med, så att femteplatsen kunde lika gärna ha varit en tredje liksom. Ja, det är med. Och så att jag är väl inne på att den är inte översträckad på runt 15-16%, utan jag tycker nog att den här ska vara tillhöra favoriterna här helt klart. Deschambeau, häst nummer 2, kan jag bara nämna att den var vi lite skeptiska till sista på Mantorp när den gjorde comeback och springspåret där med inte så... Nej, men vi tyckte att det var översträckat den gången och fick ju rätt då, så att säga, att den inte riktigt räckte. Men den gjorde ett bra lopp ändå och var fyra i mål. Nu är det bra läge bakom bilen, va, och den har fått loppet i kroppen och så vidare. Så att den står ju jättebra inne på pengarna och mötte ju ganska så tuffa kullkamrater som treåring, så att den här kommer nog att vara bra i år. Gjorde det ganska bra i ett par ganska tuffa lopp i fjol, så att men den duger ju i lägsta klassen nu när den har fått ett lopp i kroppen, och det här är inte tuffare försök än sist. Ja, vad var det du skulle säga? Var det på Cameron Hills? Ja, det var bara det vad jag menar med streckprocenten. Det var att det Björn Goop, innerspår, Kalmar, en häst som påpassar på totten varje gång. Det luktar ju som att den här kommer trenda uppåt liksom och närma sig, att den kommer jämna ut sig mellan den och favoriten. Och då blir jag lite skeptisk om den skulle bli så där 21-22% om det. Ja. Ja, den sköt till jättebra sist, men jag har inte riktigt hundra på att han kan svara in, eller ja. Det kan häxa från innerspåret där med. Så att, Absolut. Ja, absolut. Skulle den vara som du säger en bit över 20%, då blir det ju översträckat, och det är troligt att den här går upp lite och att till exempel Deschambeau kanske faller tillbaka något i procenten från de tidiga. Kanske att parameter går ner till singel, liksom strax under 10% med när de bäsar så och ligger så lågt från stallet, va? Och alla de där plusfaktorerna på Ekolod med som du pratade om där, alltså bara Magnus och Ljuset brukar ju göra några extra procent. Det ser vi ju sällan, han är sträckad under 5% med någon häst, så varför skulle han vara det här liksom? Det, så att det känns som att många hästar kommer trenda uppåt. Absolut. Och Untersteiner, de börjar vinna lite lopp med, och liksom här har vi en häst i 8 Amazing Haze, att ska man sträcka vidare. Det har ju varit en jättehöjning här under våren med barfota runt om på den, och på slutet så har han 2 starter i rad med amerikansk vagn där han också har gått bra, va. Okej, helt okej häst för klassen, men det är läget. Jag sträcker istället, den kanske kommer med till slut, men jag sträcker före 12 Maldini Pellini faktiskt. Tyckte den var väldigt, såg väldigt bra ut sist. Så ser jag, ja precis. Alla mötte väl rätt så tuffa hästar sist på Tingsrydda, va? Ja, det var ju det. J.H. Miljen där Goops gick i ledningen där, Stens Rebell gjorde ett jättebra lopp, och Maldini Pellini, de var på linje alla tre, gick i mål på samma tiondel faktiskt. Så att den hamnade andra ytter
efter och fick ett bra lopp, men ja, nej, men det såg jättebra ut. Ja, vi sträcker 6 stycken då, halva fältet till att börja med då, 1, 2, 4, 5, 7 och 12 då, så får vi se om det kommer till något mer sträck här inför lördag. Ja. Vi hoppar till sjätte avdelningen då, och då är vi framme vid just Kalmarsundspokalen. Det är kort distans bakom bilen och favorit just nu är Elitloppstrean 1 Denver Geo, och ja, här går väl snacket om att det ska vara spets och slut på Denver Geo då, men vi är inte riktigt lika säkra. Ja, nej, precis. Det är klart att den kan öppna väldigt, väldigt snabbt, och det gjorde det. Det är skillnad också på Gocciador, och även om jag tycker att han kör allt bättre i takt med att han kör så enormt mycket lopp och fina och toppfina hästar verkligen hela tiden. Så att, men det är ju ett steg upp till Björn Goop som körde den i försök och final till Elitloppet, och jag är inte säker på att den hade varit trea i Elitloppet om Gocciador hade kört själv, så att säga. Med det sagt så gjorde han ju två topptider där, och liksom gick ju två lopp samma dag även vad heter det, i början på maj där nere i Italien, deras elitlopp så att säga, är det lotterian där som går på våren, va? Så jag menar, den har fått i maj då 4 lopp i maj i yttersta eliten då, om man säger så, och på jättesnabba tider. Det där kan sitta i benen. Det har man snackat om var och vartannat år efter Elitloppet, att det kan sitta i benen på hästarna, men vi har ju sett många av dem som gjorde bra insatser gå ut och vara riktigt bra 2-3 veckor efter med i år, så att det var en väldigt skonsam bana i år jämfört med för några år sedan. Så att med det sagt så är det klart att den kan spetsa och leda runt om. Men jag är inne på att det finns ett par det finns ju ett par jättestartsnabba i fältet från bättre lägen en bit ut i banan helt enkelt. Och det är ju 4 betting pacer som kan öppna väldigt snabbt. Där kommer ju Goop och skicka vad som går för att komma ner på innerspår. Man vill väl kanske söka sig ner i ryggledan. Don Fanucci set kan öppna jättesnabbt med, men jag är inte lika säker på att Örjan laddar fullt den här gången med tanke på att det är flera andra startsnabba. Han kan nog nöja sig med en lugn dödens efter en bit. Jag är däremot inne på att längst ut i banan så kommer Clickbait flygande bara och blåser förbi dem i inledningen. Och skulle den inte göra det så blir det ju två tryckare. Betting Pacer först, sen kommer Clickbait direkt efter. Och då kan det sitta i benen på den video. Då kanske Don Fanucci sett bara kan glida fram och knäcka den ifrån dödens helt enkelt. Ja, vi kom fram till att vi tyckte att Don Fanucci sett var en väldigt bra spik här nu när han inte ens troligtvis blir favorit på sträckan. För de här möttes ju i sitt försök i Elitloppet, och då ska man ju ha med sig det att inför den starten så stod ju Tom Fanucci set i 2,90 och Denver Geo i typ 16-17 gånger. Så att redan där så snackade man ju om att det var så himla stor skillnad. Och innan Goop gick ut och sa att han skulle köra i spets, då var han ju uppe i 25-30 gånger Denver Geo. Så att redan där snackar man ju om skillnaden på hästarna, och vi såg ju nu Redéns Francesco Zet här, hur bra den var förra helgen efter Elitloppet. Så att jag tror ju att Don Fanucci Zet kommer gå framåt med det loppet också. Med det sagt så, ja, jag var besviken på Don Fanucci Zet i Elitloppet. Det var lite min så här dark horse liksom till Elitloppet, och jag hoppades att för Magnus och Ljuses skull att han skulle få vinna Elitloppet. Jag tyckte det kändes lite som rätt i tiden liksom att Ljuset skulle vinna Elitloppet, men jag tror att vi får se en helt annan Don Fanucci Zet här idag, eller på söndag. Ja, det tror jag också, och dessutom så får vi barfota runt om nu, och där har han faktiskt inte gått med sedan 2022, va? 2022. Ja, precis, och när man ryckte alla skorna
Nu ska vi se, det har man gjort vid några tillfällen, va, och det har ju gett jättebra effekt i princip varje gång. Vann ju finalen av Elitloppet 2021 när man ryckte skorna där, och då hade man bara gjort det, testat det någon gång tidigare och fått galopp, men när man gjorde det i finalen där, då vann den som sagt. När man gjorde det i 2022, då ryckte man skorna till Årjängs stora pris och då vann den. Man ryckte skorna direkt efter till vad heter det, Hugo Åbergs Memorial, då vann den. Den har jättebra historik på när det väl är dags att rycka skorna, och precis som du sa där, man kom ju lite fel på det med ett par av sina hästar inför Elitloppet och hela den helgen från Redéns sida med uppläggen och alltihop, och flera av dem har visat bättre form i starterna efter, helt enkelt. Man missade nog formen med en hel del hästar där inför den helgen från det stallet, så jag tror verkligen på Don Fanucci sätt där. Ska man vända på det och säga att sätt in det här loppet i början på maj innan Elitloppet, så hade ju Don Fanucci sätt varit 60-62% i favorit eller något i den stilen. Då hade man ju trott att Envy Joe absolut skulle släppa till Don Fanucci och så vidare. Så att den är lite... Vi förstår också att Envy Joe slog Don Fanucci sätt enkelt i försöket. Men dels så tror vi att det blir en bättre insats nu med barfota runt om och lite lopp i kroppen. Och sen... Alltså på rent värde, vi tycker att han ska vara favorit, och när den inte är det, så då väljer vi att tro på det. Redén tror jag också på en bättre insats den här gången. Så att, ja, absolut. Ja, det blir väl, om det här står sig, så blir det väl en av omgångens bästa spikar, tycker jag. Men, ja, absolut. Vi kan väl nämna 10 Fair Day, ja, också, som var Kalmars stora hopp i Elitloppet, och de skickade upp någon buss där med Fair Day t-shirta på allihop och lite sånt här, va? Så det var en stor hejaklack. Fick ju den dagen förstörd och var med en galopp. Då var det väl, man började ta upp där, och då tog de upp med hästen utanför där med, va, i Daude Tillard, och gick ner lite hastigt i banan, så det smällde till i hjulen, och Fair Day rulla över i galopp där och i det tumultet, va. Så att, ja, där fick man aldrig se riktigt vad den kunde. Nu är det ju jättetufft, och den här toppade man ju verkligen formen för att komma till Elitloppet och så vidare, så att jag är inne på att det blir för tufft från bakspår här, helt enkelt. Om vi spekulerar i att de på något sätt inte är bättre för dagen, och den vi gör blir av med spets till exempel Clickbait, och den får en tuff, är det aktuellt att sträcka då? Ja, men Clickbait tycker jag, nej, inte Fair Day, då tycker jag nog Clickbait är mer intressant i det här loppet som titelförsvarare, va? Han har väl vunnit det två år i rad, till och med, om jag inte missminner mig. Och var ju väldigt fin på Tingsryd senast, vi säger, när Lennart som vann sin 3000 seger där. Ja, precis, det var ju jättehäftigt också, får vi väl säga, och där går den väl i mål med till och med lite sparat, att det går 10-0 där, den kan ju snabbare än så, va? Så att den kan verkligen spetsa och leda runt om. David Joe kan såklart leda runt om. Betting Pacer kan såklart vinna från ryggledaren eller något, om luckan kommer och det blir bra tryck, så skulle den kunna vara en skräll, men där får man ju se lite, verkligen vart sträcken hamnar, för det finns ju risk att han blir lite hårt spelad. Innan vi går vidare så vill jag bara fråga dig om en sak. Så Jens, du får hålla för öronen nu. Två Rackham. Alltså, den är ändå van att möta riktigt tuffa hästar. Nu har han ju inte kanske varit som bäst i år. Men nu är det ljus upp och skulle ju kunna komma ner någonstans där.
om nu den video skulle hålla upp ledningen, ja, menar jag, och han kryper ner i ryggen eller något i den stilen. Jag vet inte, men jag kände bara att jag ville nämna något om den, för att den, ja, är liksom härdad i den här klassen och bara 2%. Så. Jo, det är väl snarare att den är rejäl och sådär och kan gå lite i spåren med, men jag tycker ju inte att den här duger mot eliten. Den har inte haft ett speciellt bra år, kört in liksom 100 000 och inte ens ingen vinst, ingen andra plats. I fjol hade den 15 starter, den vann ett lopp där den var jättebra och sen ingen andra plats, 2 tredjeplatser, körde in 700 000. Det är lite skillnad på den och de här elithästarna, va, som har 15 miljoner på kontot som Don Fanucci sett har. Va. Vad vi kan säga också, du nämnde det med Clickbait och Per Lennartsson 3000 seger, och vi fick ju också Betting Pacer på Bjerke där, va, när Goop vann sin 8000 seger, eller var det något sånt, va? Ja, det har jag faktiskt missat, men ja, det är ju helt sinnessjukt. Man, ja, han är väl värst av alla svenskar nu, va? Det är klart Jorma Kontio, men han är ju finländare, va? Men han kör ju mycket, ja, här i Sverige. Han har ju vunnit ännu mer såklart, men Björn Goop är så pass ung och jag säga det. Han har några år på sig. Ja, nej, så det var jättehäftigt. Han fick göra det med egen tränat där. Så att vi har två jubilarer här som kom från deras förra start, så att säga. Men nej, med allt det sagt, alltså det här är väl, om vi räknar bort sådana gulddivisioner som är liksom finaler eller något uttagningslopp och sådana där grejer till elitloppet, eller som en helt vanlig gulddivision med 150 000 kronor i första pris, så är det väl det här bland det värsta man har sett nästan. Bara på att man får den video och Don Fanucci sett och Clickbait och det var i samma lopp här, att det är två stycken som liksom, en som verkligen man trodde hade bra chans i elitloppet och en som blev trea i elitloppet bakom ett par helt omöjliga motståndare där för den. Så att är det väl en jättebra gulddivision, för vi har ju ofta klagat på att på hur dålig klass det är på loppen när det är vanliga omgångar. Ja, vi ska hoppa vidare innan Manfreds ner in på elitloppet igen, är hans favorit. Helg. Så att vi spikar 5 Don Fanucci set, och då har vi en avdelning kvar att avverka, och det är då silverdivisionen. Den går över 2140 meter autostart. Och favorit är faktiskt nummer 3 Joe Dalton, och Magnus A. Ljuse, knapp sådan före Alessandro Gocciadoros. Ja, precis, och det kommer väl att trenda till 7 Dacovo Mails fördel, va? Den kommer att stiga rejält på procenten här sista avdelningen och sådär, och den gjorde ett jättelopp nere i Turin där från ledningen sist och kommer nog att bara bombas framåt här. Den här står ju väldigt bra inne i silverdivisionen och vi kommer väl ihåg förra året när han var på besök här, va, då var den riktigt bra i ett par starter, va? Så att nej, men jag är inne på att det är toppchans på att Dacovo Mail bara bombas och kan vinna loppet från dödens om de inte släpper till den. Det hänger väl lite på vem det är som sitter i spets, va? Vi har ju några som kan öppna här. Det är ju 3 Joe Dalton då, som sagt, och även Corazon de Bema. Frågan är hur snabbt han kan öppna från innerspår, och sen Larry Wood kan ju också lägga iväg lite. Nej, men jag menar Corazon de Bema, när han hade innerspår vid ett par tillfällen här i vintras, så öppnar han ju väldigt, väldigt fort. Så den trivs ju till skillnad från många andra just från innerspåret. Men det var ju när man ryckte skorna, då fick man ju effekt där på Mantorp. Sen var den ju bra i finalen även där på annan dagen i vintras. Med det sagt så har den ju verkligen startat på oerhört mycket hela vintern och våren här, så att gått ur lite form får man väl tro, för det var nolla i början på juni och så har han varit struken efter det, va? Så att jag tror väl inte så mycket på Corazon de Bema, och jag är lite inne på att Joe Dalton med kan ta sig förbi
om Corazon de B inte är i full form, då finns kan det vara... på kartan. Mm. Jag kan vara lite spåsjuka med på Tingsryd senast när det var spår 12 över kort distans. Ja, och så är det ju med. Men just på Tingsryd så tycker man väl att de borde strunta i det och ta loppet ändå om det hade varit så. Men, nej, men det kan vara som du säger. Joe Dalton, ja, kanske man vill köra i rygg den här gången och då kanske man släpper till Dacovo Mail och då kanske loppet bara är över. Det hänger lite på vart Dacovo Mail hamnar i procenten, men jag är inne på att, man, att det är en tänkbar spik, speciellt om ni inte är inne på om ni är inne på att gardera istället i sjätte avdelningen till exempel, då skulle man kunna gå spik i sista. Med det sagt så tycker jag att vi har en rolig kantboll här som är väldigt understräckad på tidiga systemen. Det är 10, ja. Friend of Elves. Ja. Var ju ute på Bjerke där sist och då var det ju liksom mot gulddivisionare. Det var Digital Dominance, var trea i loppet. Floris Baldwin med 4 miljoner på kontot var tvåa i loppet. Den som vann och var totalt överlägsen var ju Jimmy Farrow BR som har närmare 2 miljoner och var väldigt bra i ledningen där. Friend of Elves var faktiskt favorit i loppet. Inte på vinnarspelet men på sträcken och ganska klar favorit också. Blev väl fast med lite krafter sparat och så va. Så att nu när den kommer ut i rätt klass och går ner ordentligt i klass då måste det ju vara bra chans alltså. Speciellt om det kan bli lite körningar framme då. Man kanske försvarar med vem som helst av de två som vi hade som spetsbud där, va. Ja, det kan ju bli körning bara mellan Corazon de B och Joe Dalton också. Och ja. Joe Dalton som vi såg sist kan ju hetsa upp sig så att då kanske Lennartsson får lite huvudbry och inte vill släppa. Och så försöker han komma ner i rygg. Men alltså, det kan ju bli väldigt överpejsat första biten. Och då är ju, jag gillar ju den här sex Lucifer Boko med Gustav Johansson nu. Nu håller jag med dig om att Friend of Elves och Dacovo Mail är ju såklart före, men alltså, tvåa senast bakom Danny Kapar. Ja, jag vet inte. Jag tycker Gustav Johansson, han är ju en liten favorit för mig, så att nu ska man inte stirra sig blind på, men han gick ju ändå 10 blankt på Solvalla där under Elitloppshelgen. Då när han var tvåare bakom Kapar. Så att bakom Dana Ek. Nej, det var Dana Ek. Det var Dana Ek som var där, ja. Det var senast. Ja, Dana Ek var väldigt, väldigt bra. Mm. Den har gjort bra insatser liksom. Även om det är andra platser så är det ju väldigt bra hästar som den har varit tvåa bakom. Så att absolut. När man ser sträckprocenten, jag bara jämför med en sån som Larry Wood till exempel som ja, den blev ju lite så omgången skrik där när den var tvåa bakom Jerka Sting där när det var stretch där på Åby och den var väl bra som tvåa och men den gjorde ju typ där den skulle i princip och sen starten efter det så hade den ju riktigt drygt tillägg där på Kalmar senast där över 3000 meter och gjorde väl vad han skulle där en del loppet också. Det är tufft att ta 60 meter liksom. Så att, och kom ju med en bra avslutning. Så att, det är säkert inget fel på formen. Men när jag ser procenten så sträcker jag mycket hellre Lucifer Boko än Fem Larry Wood. Jag vet inte. Det är ju en ganska bra silver om det skulle vara så att den här Dacovo Mail är ju ändå lite osynad sådär. Man vet ju inte exakt vad man får. Det har ju hänt att han har kommit hit med hästar som man tror ska vara jättebra och så är de inte så bra ändå. Så skulle den svika och det blir körning, då är ju loppet väldigt öppet. Det är många duktiga hästar som, jag menar, alla Redo Boko, 3%, Without a Doubt. Vet jag inte om den stannar runt 11, men
Nej, men det borde han väl göra. Det ska väl inte stiga mer från det läget. Snarare tvärtom att den skulle kunna trenda neråt lite. För att jag är lite inne på att Akovo Mail får en del sträck. Här blir det ju little bit closed, som Gocciadoro brukar uttrycka det. Så att jag tycker, den här kan nog hålla uppe tempot i dödens här. Och då bjuder man in Friend of Elves till slut, tänker jag. Han kan ju faktiskt välja att ta rygg på Joe Dalton som kan öppna snabbt, och skulle han komma igenom Björn Goop där till en hygglig position med Friend of Elves så sparade så det. Jag tycker procenten är jättetilltalande här alltså. Men som sagt, det är ju tidigt, så vi får ju se lite hur, men det kommer ju säkert vara en hel del streck både på Joe Dalton och kolla som det blir, så att så mycket ska den ju inte. Den kommer nog inte toktrenda liksom, så att den landar runt 40 liksom. Vad säger vi om 4 Rossi Garland då? Det är Örjan upp den här gången. Den har ju inte riktigt fått det att stämma. Nej, precis. Det kanske kan vara en liten kick att få en ny kusk upp, för det här är ju en häst som är kapabel och ska ju duga i bra i silverdivisionen. Nu har den ju ett smaskigt läge och så är Örjan upp, så det är klart att det är aktuellt om man ska sträcka på många. Kristoffer Eriksson har ett par hästar till och till start och tillsammans med Berg får man väl säga då, va? Det är Laredo Boko och Mulberry och de har spår 11 och spår 12, så där är det väl ordentligt bortlottat, va? Ja, nej, man, vi börjar med att sträcka 7 och 10 här, så får vi se lite vad vi tycker, väl det är de två intressantaste sträcken i loppen till att börja med i alla fall, så får man se lite vart sträck och sånt landar fram på söndag här. Men vi har fått ihop en kupong i alla fall som är på 240 kronor, så att det finns ju ganska mycket utrymme. Du kommer väl att ha en 200-kronors andel och en 500-kronors andel, antar jag, nu när det är dubbeljackpot. Jajamän. Och de hittar ni då inne på trav.se under andelsspel, där den fliken. Men vi summerar. Men jag tänkte bara säga det med att det kommer nog att bli Jens Lönnéus som skriver tipsen till på söndag, va? Och det kommer väl komma ut senast söndag morgon där och det är spelstopp 16:20 som vanligt, så vänta in dem så får ni hans ranking och syn på omgången med, nu när ni bara fick min och Pers här. Ibland är vi 3-4 stycken, så att men då får ni en take till på omgången, och jag tror att både Travaro och Danne kommer väl att öppna något andelsbolag Det finns lite att välja på där om man inte vill tippa själv. Nu, som sagt, vi gör ju inte den här podden för att sälja andelar, utan det är ju mer för er som inte orkar och som tycker det är kul att spela tillsammans, så erbjuder vi det som en liten service. Ja, precis. Och med det så tänkte jag ju bara säga det på det sättet också, att man kan, även om ni inte tänker köpa andelar, så kan ni ju, om det är någon som ofta följer Danne till exempel här, så då kan man ju gå in och titta på hans system och se vilka spikar han tar, och så får ni ju se lite hur han tänker med omgången, vart han tycker man ska gå kort eller ta många här. Så att men på det sättet så kan man ju kolla på andelsspelen så också, utan att för den delen köpa ett. Jag kan avslöja en sak om Jens skrivna tips. Han kommer inte ha med nummer 2 Rackham i alla fall i chatten. Vi summerar då. Vi inleder då med tänkbar spik då på nummer 5 Nevermind Them, lite beroende på vart han landar i procent. Andra avdelningen då, 10 hästar till att börja med, 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 11, 12 och 14. Avdelning 3 då, hästarna 1, 4, 5, 6. Sen avdelning 4, tänk på spik då på nummer 12, Drill, även om vi ville höja 10, Neo Turbo och 11, Bowler Day också. Femte avdelningen, hästarna 1, 2, 4, 5, 7 och 12. Sen har vi då vad vi tycker just nu, så som det ser ut, omgångsfasta spik, nummer 5, Don Fanucci Set i sjätte avdelningen. Och så avslutar vi då med lås på hästarna 7 och 10. Jag vet inte, ska vi lämna något varsitt drag, eller hur
Jag kan börja då, så snor jag 10 Neo Turbo då i fjärde avdelningen, som jag tycker är väldigt spelvärdig just nu. Ja, absolut. Gillar den också. Och ja, vad ska jag dra till med för drag? Jag tänker på La Ferrari Demand, som den fortsätter är singelprocentare. Gillar Malte Handfast upp på den där, och den står ju väldigt bra inne i andra avdelningen där, storloppet, spår 3 och allting på tillägget där. Mm, gillar den med faktiskt. Jag glömde den. Ja, nej, men med det så får vi väl önska alla stort lycka till med spelet i helgen, och även ta det lugnt, ni som är ute på vägarna nu när det är midsommarhelg. Det är en olycksdrabbad helg, och vi vill ju inte att någon ska skada sig, och ta det lugnt med groggarna, även du Perra. Så hörs vi till nästa helg då. Ha det bra. Tumme upp.